I hjärtat av Österås. Just det. Visste du att Uppsala hette Österås från början? Österås Aros. Det är fantastiskt. Kan det bli bättre vardagsträning än så här? Om man inte är väldigt allergisk mot blommor såklart. Då ska man kanske välja en annan variant. Jag gillar att träna och att göra nya saker. Så jag frågade min inte lika träningssugna men desto roligare kompis Johan om han ville åka med på en träningsresa till Uppsala med mig. Och idag ska vi testa qigong i botaniska trädgården. Ner till ringtån, resa upp mellan stort och pektå, upp till bröstkorgen och sjunker ner. Det där upprepar vi. Allting går i ett smidigt flöde. Ingen början, inget slut. Men du, vad är det här qigong? Vad är det för något? Alltså, om jag har förstått det rätt så qi betyder livskraft på kinesiska. Och gong är att hantera livskraften. Jag har kollat upp det här. Det går faktiskt då att träna qigong på recept. Räknas i Kina som en medicin till och med tillsammans med akupunktur och till och med feng shui faktiskt. Både för det inre och det yttre. Det gick ju inte att låta tankarna vandra någon annanstans och inte stå på näsan. Det var full närvaro hela tiden och verkligen känna kroppen ner i marken. Bröstkorgen och sjunker ner. Det där upprepar vi. Allting går i ett smidigt flöde. Ingen början, inget slut. Utandningen försvinner, dålig energi. Undrar vad vi ska käka ikväll. Gud, jag är sugen på kålpudding. Jag skulle tagit det till lunch. ...1,4 miljarder kineser kan inte ha fel som har tränat här i tusentals år. Det är mycket mer träning än jag trodde. Både harmonin, balansen, men sen också bokstavligt balansen. Det känns hur det tar. Man får vara jättekoncentrerad. Det är lätt att bli otålig och då kanske det ser ut som att jag var lite arg. Men alltså jag tycker att det var jättekul att pröva. Jag har aldrig testat qigong, men det här, it's a keeper. Det här blir det mer av. Ja! Sist inte så värsta. Om det blir bättre vardagsträning än så här. Färdiga!